Ja men hur är det som med Sampe och välkomna ska ni vara till lite CSGO Gun Game här idag. Så ja, idag kör vi lite CSGO Gun Game på banan, vad heter den? Mark eller vad heter den? Något sånt där. Det spelar inte så stor roll, men... Och där är en grabb. Kan jag få honom? Nej. Åh, vi dinkar han. Jag måste sänka ut det. Så ja, vi kör lite CSGO Gun Game. Det heter inte Gun Game, det heter typ Armor Race eller någonting så här. Jag vet inte riktigt. Men... oj, nu blev jag också röd. Aj, timing. Så ja, ni får gärna posta och lämna like om ni vill se mer Gun Game här på kanalen. Så vet jag helt enkelt. Han fick vi. Och för er som inte vet vad det är, så det går ut på att när jag dödar någon så får jag ett nytt vapen som ni ser. Och okej, han vill inte dö. Skit i vem. Och till slut när jag typ har haft alla vapen så kommer jag på en guldkniv i slutet. Och den som knivar först någon, alltså den som dödar någon med kniven först, den vinner helt enkelt. Så här det handlar om att liksom, ja, för mycket kills fort. Men, och det är liksom så att ifall jag skulle kniva någon nu, för jag kan ju fortfarande kniva någon, mitt ljud är så högt, då får den, då backar den tillbaka sitt vapen om ni förstår. Så den får börja om från ett annat vapen då. Det var blivit så svårt, jag kan inte spray control eller någonting på det. Fast det kan jag inte på något typ. Där. Ibland måste man döda två stycken med ett vapen. Nu dödade jag med en fyra, men fick ingen nytt vapen. Det är typ, jag vet inte varför egentligen, men det är, ja, det vet inte jag. Men ibland är det så. Alltså jag tror att man blir skjuten när man blir så här röd, men det är typ på att man har killstreaks, typ att folk ska hitta en lättare. För att det är typ så här, jag har ingen aning, för att det går så bra för den. Ja, men senast jag körde det så var det några veckor sedan, och då spelade jag med... Men då spelade jag med en kompis. Men idag kör jag själv. Så det är... och kan ni se det? 4 av 16. Ja, alltså 16 vapen man ska komma till. Nej, du driver. Okej, jag är sämt. Hur mycket droger på honom? 60 på honom, den här grabben. Okej, här nere ska vara en kille. Där. Och nu vet jag att han kommer. Fusk. Bra, ja. Man måste typ döda två stycken. Eller nej, nu kan jag kanske veta. Om man har typ ett bra flow, om ni vet vad det är. Då tror jag man bara behöver döda en. Men om det går så jättesekt, då måste man döda två typ. Jag har ingen aning. Alltså det är en gissning. Men något sånt där. Oh. Så ja. Nej. Okej, jag ligger bättre för det. Fast det är inte så jättemånga vi möter, men... Sunt samma, det är... Där... Oh! Shit, jag tror någon i mitt team där. Jag är så jävla rädd. Det finns där Gun Game på COD också. För er som har spelat COD så vet ni. Där heter det Gun Game. Så det, jag tror det Gun Game kommer ju därifrån. Alltså, varför alla säger det. Men det heter ju Armory eller någonting här. AVP... Alltså jag vet inte om ljudet är för högt nu, men... Alltså det är rätt högt för mig, men... Jag vet inte om det ska bli för lågt. Nej... Det kan vara ifall man dör, så måste man få två... Jag vet inte, alltså jag ska inte sitta och säga massa saker som inte är sant. Så nu började jag liksom döda flera. Och där fick jag lite krigmedierande, men... Oh my god, jag dog! Han har också valt sån här... Shit, jag trodde jag typ låg överlägset ett eller någonting. Inte överlägsen, men inte kniva mig! Åh, bra. Bra, nu får vi en frolla här. Åh, nej. Har det dinkat? Nej! Vad drog jag på honom? 95. Skämtar. Jag hör den bakom mig där, men... Du ska dö. Nej. Vad drog jag på honom då? 79. Alltså, va? Jag är på klockan. Han är på samma vapen med mig. Alltså han med autosniper. Eller han var. Fast jag har mer kills. Och så kan det ju vara. Och nu dör han. Sådär. Då är det för att han... Jag tror det är för att om man har ett bra flow så bara man bara döda en. Så får man ett nytt vapen. Sådär. Jag har tre vapen kvar. Sådär. Sådär, shit, nu är det inte långt kvar. Kom nu, jag tror jag behöver få en kill nu.
Nej, okej, det började jag inte. Nej! Det är riktigt kul att köra där med sina kompisar, så här, mot sina kompisar typ, jag vet inte vad man ska säga. Det kan ni testa. Nej, alltså, va? Går det på your team leader, va? Vadå team leader? Varför gör jag det för? Ett. Då, nej. Alltså, det värsta är att han kan ha haft ett bra flow, han och den andra grabben. Så han kanske är på kniv snart också. Sådär, en till. Kniv! Åh! Okej, nu ska jag kniva honom, det här är fan svårt. Yes! Ah! Sådär ja! Så vi vann faktiskt, alltså det var för att säga, jag bara startade match och bara gick in i spelningen. Alltså jag trodde att fan alla skulle vinna. Skitsamma, jag rankar på iTrank också, nice. Vilket riktigt fint drop. Om tittarna nu var rolig, eller bra, glöm inte att lämna like. Sen får ni jättegärna prenumerera på kanalen om nya. Kommentera något annat såhär gamer jag kan spela in. Typ som Gun Game eller någonting, fast något annat i CSGO liksom. Hunger Games eller vad det kan vara. Så syns vi i nästa video. Ha det bra, och hejdå. Peace!